Men det finns en hake, skådespelarna kommer inte att spela rollerna de gjorde då det begav sig, utan förhöjda versioner av sig själva. Serien kommer alltså att vara en metaserie, där skådespelarna försöker få till en så kallad reboot av sin gamla tv-serie, men har svårt att lyckas på grund av interna stridigheter. Jenny Gert, Tore Spelling, Jason Priestley, Ian Searing, Brian Austin Green och Gabriel Cartris har skrivit på för den nya serien, rapporterar Variety. Den har köpts av tv-kanalen Fox och kommer att sändas i sommar. I original hette serien Beverly Hills 90210 tum, men den nya serien kommer att heta enbart som postnumret i den flådiga stadsdelen i Los Angeles, det vill säga 90210. Annen Doherty, som spelade Brenda, och Luke Perry, som spelade Dylan, har tackat nej, enligt Variety. Beverly Hills hade premiär 1990 och blev snabbt en världssuccé. Serien producerades i 10 år och i Sverige visades den av TV4. Till 2013 sändes en version med nya rollfigurer och skådespelare.